väljer på. Ja, du vad som duger tills man beställer på nya. Då går jag ner i min källare. Jag tror jag skulle ha svårt att byta ifrån den här nu faktiskt. Ja, nu. Ja, jag är också riktigt nöjd med dem jag har nu. De är jävligt fina att ha även under lång tid liksom. Det blir inte det trycket uppe på huvudet. Nej, och man blir inte svett runt öronen. Det är också en sån här grej. För jag köpte ju de här, jag har ju köpt de här Superlux-lurarna för typ 170 spänn på Tåman när jag beställt grejer. Så där, tänkte första gången bara, ja men ett par studiolurar då till mixerbordet kan ju vara nice. Kan ju i alla fall pröva. Är de inte bra så sätter jag i mina vanliga liksom. Och Progainerna är ju fantastiskt jävla bekväma. Du, vem fan är det som står där bakom och ska svinga mig i golfklubben då? Ja, jag vet inte. Det är fan inte okej. Okay. Jag har en skäggig jävel bakom mig. Han såg farlig ut. Men du kan ju inte ta min rosa bil, fattar du väl? Boardbreaker, för fan. Jag har börjat fundera på vad de har. Rocketvägarna, va? Tjena grabbar! Hur fan är läget då? Nej, jag vill inte tippa över. Hallå, hallå! Här är jag, skjut på mig! Hallå! Nej, kommer bug ut i det. Åh oh, nej, inte ball! Rocket fire på hög nivå här. Nej, jag höll på och glitcha över. Annars tills det kom en idiot och tryckte ner mig. Ooh, det väsler! Satsa på val! Åh, nej, val försvinner iväg! Get back in the action. Ja, men jag måste vara här för att få tag i bilarna liksom. Det är inte så mycket jag kan göra åt. Och sen så drar han suicide. Då går jag ner i min källare. Lyckades i alla fall suicida en där. Fan. Där kommer en till. Efterval! Epic turnen då, Val. Runt det. Åh, det är någon där uppe och... Det är två där uppe och rockar. Han bara, vad fan åkte han ner för? Han kunde ha stått där liksom. Han kunde inte dra en jävla rocker för då dör han ju. Jo, ett... Rikspucko! Nej, jag blev nerknuffad. När man väl kommer upp dit, det är alltid någon dum jävel som ser upp ner den. Kugi! Jag fixar biffen liksom. Runda ett till The Boss Team. Nu ser vi om vi kan göra bra ifrån oss här uppe också. Jag har inte gjort en enda bra runda här uppe än. Jag har inte fått sån här jävla lucky. Bara BAM! Rätt i huvudet och så sten du har på en gång. Ge mig mina grenade launchers. Jag tror att jag pistolerar dem. Kan jag inte... ta en suicide eller vad? Jaha. Jag sköt den på en som var längre bort så landade en bil på mig precis när jag sköt iväg grenaden. Ja, det var deppigt.
Åh! Oh. Här kommer jag. Nej! Nej! Åh! Oh. Oh. Pistolera honom. Hej då! Hej då! Kommer nästa? Åh oh. Oh, nej! Åh! Oh. Den är ju så värdelös! Den här var ju bara ful! Ja, ska man losa, ska man göra det snabbt. Ska man losa, ska man göra det med stil. In style! Rasperous. Shut up, you whack! Yeah! Yeah! You fucking cunt! On men, it's called a seatbelt. On women, it's called a titty divider. Ah. Oh, han står där när man ser golfklubb på är tuff. Då har jag rockets. Rockets in my pockets. Lite så. Jag lyckades träffa någon i min överflygning, men han dog inte. Vadå, nya game? Vadå, nya game station? Vadå, Bob eller? Ja. Vadå, ny game station? En ny dator? Nej, varför inte göra en ny game station? Är det det han gör nu? Ja, det stod ju det. Han skrev ju nu. Där flög en. Och där flög nästa. Och där uppe är du och jag. Fan, jag är för fort. Du får lite cash. Varför då? Den har jag haft hela dagen på. Ja, lite så. Det är för fan byta game room 17 gånger. Game roomet där, game roomet där. De har ju för många rum. Mm. För många rum och för lite fantasi. Jag satte min dator där jag ville ha den. Mm. Satte upp allting så jag ville ha det. Och så är det bra så. Behöver inte möblera om. Jag kollar, vart vill jag sova? Ja, där vill jag sova. Ja, då har jag datorn där inne. Så bra. Mm. Han följt slut och glitcher runt med jävla idioter. Men det stod en där! Och i helvete, han bara stod där med bilen. Han gjorde ingenting. Han kunde liksom ha kört över en sådan, men... Jag tänkte, jag säger ingenting utifall att du får få dig att flytta dig åt något annat håll. Oh, där. Är jag tyst så kanske du står still. Kommer en bil, hej hej. Ja, det är du... Nej, han är kvar. Oh. Akta val! Ja, där var det kört. Men liksom, man bygger ju en game station och så är man nöjd så. Man kanske flyttar lite på skärmar och så som står på bordet liksom för att göra om den. Det är inte riktigt så att du bygger om hela stationen. Där försvann Swordbreaker. Man vet jag är ju forever alone. Kom då grabbar, kom då! What you got, bitch? Vad skojar, okej. För mig så är det ju liksom så här. Ja, men det här rummet ska vi ha som sovrum. Okej, men då tar jag andra som gamingrum då. Så, kirat och klart. Ah, jag har en bil!
Jag sätter mig i sedd bil. För vi bytte rum, köpte nytt bord idag, så då blev det så. Ni ska ner. Ja, båda är nere. Inte bort. Jag får offra att den andra kanske kommer upp. Jag tar han som har minst i liv. Mm. In the face! Shoot it in the face! Yes! Var det en suicide, eller? Mhm. What? Jag vet inte hur fan du suicidar, men... Du verkar ha parkerat en bil där uppe, så att... Kanske trillade ur när han skulle ur bilen. Jag kanske gick på en sån här elektricitetsdel och bara snurrade ut. Jaha, just det, jag poppade! Just det, bip! Wabaki! Wabaki! Stridsropet, vet du. Boogies stridsrop. Wabaki! Wabaki, jag bara... Okej, okay, jag får efter honom och sen bara, suicide, bara, okej. Bob köpte nytt bord, då fick det bli så. Och då fick bli så? Jag bara, vad fan Bob, du kan ju göra det när vi andra jobbar sen, du har ju för fan semester. Ja, precis, det handlar om att prioritera. Får pria game time liksom den lilla du får nu när du ändå gör semester. Ja, exakt. Och är det någon som är... Jag kör lite sprov. Ja, flätna igen. Gött att se. En till flätnad. En suicidade. En Swordbreaker tog den för laget. Sista blev utknuffad med en bil. Match winner, just det! Winner, winner, chicken dinner. 19-20. Wabaki! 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 Fan, och åttan då liksom i XP. Mm. Bara det liksom gör det ju underbart. Då hade vi alltså tre runder då det gav lite också. Icke att förglömma. Ja, jag kör gärna någon gång till. Ja. Det är helt okej för min del. Det var ju liksom lite väl snabba runder där ett år. Mm. Blir ju sig lätt så när det bara är 4-4. Ja. Och Boogie drar en leap of faith, liksom. Aaaaaah! Sen springer jag åt ett och får en stöt. Flyger som en jävla vante, liksom. Bara, jaha, ja. Jag kan bookmarka jobbet. Ja, för fan. Ja, kom igen, för i helvete. Jag fastnade i en loading screen igen. Nej, jag sitter fast på den här round 5. Ja, five. Resultatskärmen, ja. Ja. Medium, okej. Okay.
Det var en medium då, to shoulders. Wabaki! Wabaki! Wabaki, ja, det släppte. Wabaki! Det släppte bara, den skrek Wabaki så släppte det. Om du inte skriker där, då ser du med vem det är. Vi måste vara inkognito. No. Just det, Bugi ligger två. 50 000 RP, ja det skulle fan vara helt okej att få ihop. Ja, det var något gett rated, den är visst rated, jag har ratat varje gång. Mm. Wabaki? Drar random frågorna till Ellie nu. Bara, vad har du för skostorlek? Hon bara, va? Frågetecken. What? Rise on your shoes. Herregud. Hon för att du är från Lettland, men lite innanför pannbenen måste du väl ha. Du kör ju ändå college, för fan. Why ask? Because I am Kuga! Because I'm Kuga! Kommer ni nu för alla chipsmongon? Åh, kör med gamepad, be whoop on the fire, oh jävlar! Det kom lite folk där. Det bara trilla in, bara puff! Fast levels, fast money, ja jo, det. Men ännu bättre fast XP. Alva, aj! Då får nog vara en mer! Fuck, så är det lag som är en mer! Eller hur? Los Santos Rock Radio. Songs about having a och det är vi. Jajamän. Nej, vi är bara fem så. Nej, det är sex. Det är, nej, vi är fem. Fan! Nej, vi är sex. Jag är ett annat lag än dig. Vad i helvete? Det är jävla Judas! Eller hur? Lika. Jag får börja på taket. Nej, det är Bob som är Judas för att han inte är här så han kan vara i det andra laget. Så vi kan vara i samma. Som det ska vara. Nu blir det som det blir och det blir jävligt bra. Ja, jag vet inte, jag kommer ju ändra det igen ändå så. Ja. Då blir det lugnt, grabbar. Nej, vi skulle ta det lugnt, sa jag. Det måste vara så många här uppe. Det går för fort! Och en commit as suicide. Ja, oh, bra GG. Ja, rocket där då. Det är gött att han skiter i dig, Val. Var inte du kvar där uppe, eller? Ja. Ah, bra! GG, han liksom... Han är så jävla idiot! Han är så jävla chipstopp!